Okej, det var ju ganska länge sedan jag gjorde en unboxing. Så nu har jag köpt någonting roligt. Jag har köpt ett riktigt gamers tangentbord. Som ska ha Cherry MX Red switch under. Och som ni ser så är det ingen nummertangentbord. Vilket jag tycker är kalas. För då får man bättre plats och sitter bekvämare. Då öppnar vi. Se. Jag kan tala om att lådan vägde ganska mycket. Så. Så. Fast det är så lite så väger mycket. Aha. Reklam för andra tangentbord. Ska vi inte ha. Men detta. Oj. Jag ska filma någonting där vi ser. Okej, den konverter från USB till PC. Ska vi se. Vi kan få fram någonting. Man måste köpa ett ställ till mig. Så, närmare. Så. Okej. Egentligen vet jag inte vad jag ska säga. Det är inte bakgrundsbelyst eller något sånt. Det kan jag säga. Okej. Den går väldigt lätt att trycka ner. Så jag hoppas att det ska kännas bra efter en stund när man installerat det. Det låter inte allt för högt. Lite högre än ett membran-tangentbord kanske. Så ser det ut om man tittar lite noggrannare. Kompakt, smidigt. Tungt. Ser ut på undersidan. Där är det 4 gummifötter. Några små fällbara. Inget speciellt. Här ska man nog dra. Ja, just det ska ju finnas någon sladd, för det är ju inte trådlöst. Det är ju sladd. Vad är det? Det finns här någonting här. Ja, här finns ju mer. Finns det mer på det? Okej. Här kan man ju byta ut tangent och sånt sen. Om man vill det. Och så är det ju en kabel då. Sen kan man ju tydligen dra här i de här spåren här. Ut till på sidorna. Ja, får koppla in och testa. Och se hur det känns. Ha det så bra. Hej då.